Då hälsar vi välkommen till årets sista Studio Olga, där vi ska försöka sammanfatta årets turnering, alltså Czech Open. Vi har damtränare Robert och Christer, herrtränare Urban och Jonathan här. Säger ni om årets turnering? Ja, vad ska jag säga, första gången för oss, en besvikelse får vi säga att det är jobbigt ute i kvarten och hur det egentligen hoppas att gå längre än så. Så ur den här sidan är det en besvikelse. Spelmässigt så tycker jag att vi bland och ger till det. Och försvarsspelet är vi ganska nöjda med. Sammanfattat här turneringen? Generellt ganska nöjda tycker jag. Vi spelar ett bra kontringsspel och vi spelar ett starkt försvarsspel och vi har många nya killar som har kommit in i laget på ett bra sätt. Så grundspelet sitter bättre och bättre. Vi har fått in några tittarfrågor till Studio Olga också. Vilka spelare i laget är ni mest nöjda med under turneringen? Mest så sa Sara Lundgren. Kan tyckas lite vanligt med tanke på att hon anser att här nere, men hon har... Det var bra första matchen, men sen har hon inte så spelat i tiden med träffarmatchen. Hon har kommit in i en liten ny försvarsspel, men hon har varit klart. Sen har vi haft en överraskning av Nysander Tankist som har gjort en riktigt bra turnering. Jag tror att fortsätter hon på inslagningsspåret nu och kanske utvecklas lite grann och kommer in i SSL-tempo, då kan det vara riktigt bra för några tid. Tittar vi här sidan. Imponera mest? Ja, vi tycker väl målvakten har varit riktigt bra. Det har vi varit nöjda med. Sen är det ju Ketil Kronberg i kung. Han är ju bara grym. Ja. Tugit bra. Underbart att få tillbaka Jonas Svahn. Det var jättebra. Jim Johansson har överraskat för oss. Så positiv. Framåt Martin Tocco så var det bra. Snackade även om hur med nya backarna har visat att de klarar försvarsspelet på ett bra sätt. Vi är nöjd. Ketils 7 poäng i kvartfinalen är ju imponerande. Alltså 3 mål, 4 ass. Det är ju galet om man skulle lyfta fram en specifik match. Finalerna nu då idag? Tror ni de finalen? Är det tips på den? Tixbo vinner. Ja, det är nog inget vekan om att Tixbo vinner. Tixbo SP Pro, säger Tixbo med. Jag tror att det kommer bli 5. Robert? 6-2. 6-2. Här i finalen har vi Tixbo mot König. Slog om den. Kul med König framförallt. De har gått starkt på turneringen och varit ganska aviga i sitt spel. Så de kan säkert störa lite grann, men Tixbo känns tryggare och genuinare. Och jag tror inte det kommer vara något snack i slutändan att Tixbo vinner. Men ja, några målsmarginal blir det nog, men ja, en kul turnering av König. Ja, Får väl hoppas att Kölns får en bra start på matchen. Ja, det är nog viktigt. Får sätta någon boll och kontra in någon. Och, så att Pixbo måste framåt. Får Pixbo en ledning och få spela på den, då har de inte en chans Kölns. Men ja, får vi se. Jag kan ju rekommendera att se matcherna på webben. De kommer webbsändas båda matcherna. Så att, Tittar vi nu gårdagen. Förlustmatchen på straffar mot Bohemien, så. Nej, Herbalen. Hur sammanfattar vi den? Ja, en dag efter. Vi borde ha vunnit den matchen i normalspel, tycker jag. Vi är väldigt speciellt, som sagt, på förlängningsmålet och det är 220 rullande. Vi gör vissa förändringar och det faller ganska väl ut, tycker jag. Sen två hinner vi aldrig få någon utdelning, tyvärr. Men all heder till straffskjutarna är en liten gång. Vi är 1-1 efter ordinarie, va? Sen är straffläggning. 3 ordinarie runder är det totalt, så slår ni 12 runder, tror jag, räknar det till. Ja. Vi ska passa på att kunna Elin och Vini målet också, som ändå räddar. Om vi tittar hela turneringen, vilken match är ni mest nöjd med spelmässigt? Spelmässigt skulle jag vilja säga att Chicke skulle vinna 19. Det är så mycket för att spela, även till och med den energin jag hade. Vi hade ett lugn i de matcherna när vi hade bollen som vi inte riktigt lyckades ta med oss under resten av fredagen. Så den matchen är klart nästa. Mest missnöjd med då, spelmässigt? Ja, RIG-matchen. Kanske inte på någon.
ett lag som vi ska slå och inte ha något problem att slå dem, tycker jag. Men det var lite omständigheter runt den som kanske inte var optimala. Vi bytte hallen, spelade in den riktigt svala hallen och kom till den varma. Det var lite grann en chock och en grej som förberedde på det, tror jag. Samtidigt så stressade vi upp oss en del också under matchen och kunde inte riktigt, det var ganska lätt att stressa det. Och deras energi bara växte och växte ju längre matchen gick. Vi hade ju lite grann läget också att vi var tvungna att vinna helst. Och det också gjorde att det kan knöta sig mer än vad vi vågade spela. Mm. Tittar vi här i sidan, vilken match är du mest nöjd med spelmässigt? Ere-matchen känner nog båda två. Kvartsfinalen mot Ere. 9-7 och kul för jag har mycket mål och kul med några riktiga härliga prestationer för framförallt Ketil då, men det var ju den matchen Jim växte fram mest och många av våra backar testades ordentligt av finnarnas höga press och stora energi. Så. Kul att se finnarna. Ja, exakt. Bra fart, bra passning. Det var ett bra lag, men det löste ut på ett bra sätt. Mest minst nöjd med då, till match, spelmässigt. Det var ju första matchen mot Pixbo, nu förlorade med 5-1 i andra gruppspelet. Ja. Det gör vi alldeles för mycket misstag. Vi bjuder på 4 av 5 mål och det får man inte göra mot ett bra lag. Mm. Nu har vi spelat färdigt i Chicago Open. Vad väntar nu resten av försäsongen? Anfallsspel. Ja. Till och med. I försvaret känner vi oss ganska nöjda med vi släpper in. Sätter antalet mål vi släpper in så vi vinner alla matcher vi spelar här nu. Mm. Så nu måste vi hem och bygga ett antal sol. Sen har vi då några veckors träning och sen kommer Stanley Cup på hemmaplan. Och sen har vi en DM-final då med Pixel. Vi pratar om att du ska jobba anfallsspelet. Vad är du mest nöjd med spelmässigt? Försvarsspelet. Här i sidan då, vad är du mest nöjd med spelet? Vi gjorde mycket mål på kontering. Det är riktigt roligt och där får vi väl ge Svan och Tokos och Albin och den uppställningen lite lås för att där var de riktigt bra många gånger och det har vi saknat. Men ja, vi vill det och vårt absolut låga försvarsspel med en bra energi i det. När vi har haft det så har det varit bra. Mm. Och känner ni att ni måste korrigera i spelet och jobba mer på? Vi vill väl egentligen se det som en helhet på något vis, att vi ska spela, kan vi synka försvarsspelet ännu lite bättre så kan vi få ännu lite fler kontringar och vi vill ha ännu fler kontringar med de spelare vi har, men samtidigt så vill vi jobba ihop vårt anfallsspel med försvarsspel också på något vis, att vi kan spela ett mer följsamt anfallsspel, kanske kan leda till att vi kan ligga kvar i press mer och få lite mer enkla målchanser där och förbereda oss bättre för omställningar. Egentligen så få ihop helheten lite bättre, men kanske framförallt lite mer fokus på spelet med boll. Mm. Fram till seriepremiären nu, vad väntar i matcher? Det är Scandic Cup. Det är Scandic Cup och sen är det då matchen mot Iksu i VF. Iksu eller IBF är det va? Iksu eller IBF skulle jag göra. Den semifinalen har inte spelat sen. Nej, precis. Det är faktiskt sant. Så att det är en DM-final, det är Scandic Cup där ni möter då Iksu, Storvreta och Strömsbro. Ja, Storvreta. Vad kommer fokus ligga på i den turneringen spelmässigt? Är det några detaljer som ni redan nu har pratat om att de ska jobba med under den turneringen? Eller ja, det kommer vara lite mer fokus på helheten i sina anfallsspel. Sen är det så att vi kommer jobba med att försöka hitta rätt formationer inför serien igen. Det känns som att det är något vi kanske inte har fått på här nere så mycket som vi skulle önska på. Vi får jobba vidare på den stället. Här sidan då, ser det ut fram till premiären? Ja, vi har kommande helg så möter vi OLS, finst slutspelslag på lördagen klockan 18 och söndag klockan 11 i Umeå då. Sen har vi en DM-final mot Thorengruppen här inne efter, söndagen efter om jag inte minns fel. Och sen är det ju Umeå Scandic Cup där vi möter Boleslav, de som åkte ut här nu i semifinalen, som är tjeckiska tvåan. På torsdagen är det Scandic Cup och sen har vi, inte minst fel, fredag, Piteå, överraskningslaget från Scandic Cup i fjol. Det gick till finalen i Scandic Cup där ja, med i fjol. Ja, exakt. Det imponerade verkligen. Och sen tredje gruppsmatchen i Scandic har vi ju Granlund. Det är tufft. Ja, tuffa matcher, roliga matcher.
enormt kul att Scandic Cup blir så bra. Det visar ju de här lagen nu, om vi vet att vi ska möta Granlös, eller lag vi Bolleslava som har imponerat här nere, Pitu som är överraska, och sen den andra gruppen med Storvreta som är väldigt bra känns det med år. SPV, finska mästarna och Torengruppen, det är Sparta Prag, det blir verkligen kul. Ja, det är bra det. Spännande försäsongen, många pusselbitar som ska byggas ihop på några få veckor. Det är ganska kort försäsong om man tittar lite från när man går in i hall till premiären. Ja, det är väldigt kort. Att, kort innebandy, om man säger fel. När inleder ni serien? 19 september, Uppsala borta. 19 september, Uppsala borta. Herrarna? 16 september, hemma mot Sirius. Ja, låter bra. Tackar vi för årets turnering av Tjeckoppen. Tack själv.